Jag tror lite grönt te skulle vara vad den här ensemblen skulle vilja behöva just nu. Hur står det att stavas? G-O-D-A-R-D. Kalkon. Kalkon. Om man blir det. Ja. Det är jättebra. Med film vid det bästa. Men det är jättekul. På filmpremiär så är sätta på lite grönt te. Grillad råtta. Inte stå och ignorera det sådär. Bara sätta på lite grönt te. Jag tror lite grönt te skulle vara vad den här ensemblen skulle vilja behöva just nu. De talar på packer. Jag försöker jobba här. Du behöver grönt te. Älskade söta rara Linda, kan du inte göra lite grönt te? Du blockerar faktiskt. Kan du inte bara sätta på det där grönt te? Jag kommer inte vidare. Linda. Fina du, lite grönt te. Var är Christer? Åh gud, vad gott skulle det vara med lite grönt te. Linda, vad tror du om lite grönt te? Linda, är du gullig och sätter på lite? Ja, då Sandra. Sluta packa med de där grejerna. Kan vi göra sen. Kan vi göra sen på fritiden. Kan vi fika lite grönt te nu? Allihopa. Har det mysigt? Linda, Jonas. Ja, vad säger du om det, Linda? Ja, lite fika. Istället för att hålla på och packa sådär. Kan vi fika lite grönt te. Linda, älskling. Vad sa du? Linda, Jonas. Söta rara Linda, vi har känt varandra länge. Kan inte du bara sätta på lite grönt te? Så får vi det och det kommer bli så mycket bättre sen. Det är mysigt. Lite grönt te. Ska vi ha en Muscle Temple domän där man kan lägga upp YouTube-filmer? Linda. Du har inte lite grönt te i skafferiet.